Helikopterna. Fan. Vänster mot. Ja! Fan, tiden gick ut då. Jag får ju ångest när det är stressig musik. Jag får ner det. Den gick ju rakt i mitten. Jag släpper det rakt ut. Jag ska... Har du slaskat? Fan! Ja! In! Mamma mia! Mamma mia! Det är synd att det är musiken eller lika mycket. De har tagit bort den nu. Om man stör det i varandra spel, jag tycker det är trist. Mamma mia! Det är fan svensk stolthet här. Vad fan är det uppe då? Det är en jävla target. Oh, okej. Okay. Det kommer. Sorry. Det är långt bort nu. Det är långt bort nu. Nu händer det.